Kära vänner. <laughs> ja, vad ska jag säga? Vad ska jag säga? Det är inte lätt. Nej, det är inte det. Eller det är ganska lätt, det är ganska lätt, så är det faktiskt. Ja, man kan säga att det är den 23 februari 2024. Det kan vi säga. Det är fredag. Och som alltid på fredagar så tar vi upp den svenska traditionen riktiga svenska befolkningstraditionen med ett... Ja. ja, sanna mina ord om det inte är fantastiskt på riktigt. Ja, det är det ju. Vilken optik, vilken dramatik. Vilken dramaturgi, till exempel. kan man säga kan man också, ja. Det verkar regisserat, det verkar vara folkbildning. Säkert som amen ja, i kyrkan, sådär liksom. Det kan ju vara något. Uh. I våran kyrka kanske. Mm. Vår själ. Uh. Vårt själv. Uh. Vår ögonblicks bild av själen över tid. Vårt ego. Vår filosofiska idealism. Det ja, har alltid legat en kontrovers däremellan. Den ligger kvar, tro mig. Den kommer vi inte undan. Ingen kommer undan den faktiskt. Allra minst den här gången. Allra, allra minst den här gången. Ja. Språket. Orden. Värdeladdningen... Mm. Konstigt. Ja... Vet ni vad? Jag ska tacka er. Från djupet av mitt hjärta. För att ni är vad ni är. Vid det här tillfället. Under människans historia. Och Jag kan faktiskt inte tänka mig något större. Det. det är otroligt det här med att så många faktiskt vågar mm, konfrontera sig själva, sitt själv, sin självbild. Mm. Vågar ifrågasätta sina egna känslogrunder, vågar utvecklas, våga släppa taget om det gamla. För det är väl trots allt så att det är det gamla som har lett oss hit. Där vi nu är alltså. Ja. Det är ju det. Det är största av tack naturligtvis även för gåvor på Swish och på Patreon. För att ni fördjupar er på karlnorberg.se och eh, att ni hakar på Trellegramtjänsten. Ni är värda en eloge. Absolut. Ja... Från slott till koja. Kan vi ju alltid börja med. Det går ju hem. Vad är väl en, dag, en bal på slottet? sades det i sagan. Ja det kan man fråga sig. Och ja, norsk miljardär köper sca om susade jaktstuga. Mm. Googlar man det där, Henvålen, Hänvål, så visar det sig att det då är det ett jaktslott. Ja, det är ju lite olika det där, alltså, vad det bedöms som. Men, men, men för all del, alltså, det är nog rymligt så det räcker att behöva. och behöver. Och särskilt billigt är det ju inte heller. Man, man får alla gånger ett slott för de pengarna. Mm, det får man. Mm, det kanske inte Versailles men, men, men man får nog ett slott för de stålarna ungefär. Alltså. Och Det visar sig nu förstår ni att en norsk miljardär köper SCA skandalomsusade, skandalomsusade jaktstuga. Ja. Skogsbolaget SCA har sålt sin jaktanläggning i Henvålen till den norska mångmiljardären Kjell Inge majoritetsägare i industrikoncernen A rapporterar Östersundsposten. Redan 2015 satte SCA upp den skandalomsusade jaktmarken till försäljning. Och vad är det för skandaler här egentligen? Då har det det här med Sverker martin Löv. Ja, martin Löv. Ja. Efter att bolaget anklagats för bjudjakt i den så kallade SCA-härvan. Senast förra året fick livsmedelsjätten Nestles kartongchef avgå efter bara för att ha deltagit i en av jaktresorna. Det måste vara något ruskigt skitit i det där som man inte vill, men SCA vill ju inte tala om prislappar och sånt där på deltagarna och sånt. Nej! Och den här arrangören av de här jakterna har ju rejält betalt har vi ju hört på... ja i skogen helt enkelt har vi hört. Det har susat ibland furorna och granarna där va. Ja. Du vet ju inte riktigt hur det är med det där. Och från SCA's sida är man alltså glada att man hittar en köpare som accepterar en prislapp vi satt på hänvålen bekräftar SCS kommunikationsdirektör Anders Edholm. Ja men det är väl märkligt faktiskt, det där. Och, och, och jag är inte säker på att de ens har så att säga ja byggt någon väg dit. Ens, alltså. Det är ju inte. nej Konstigt faktiskt. Lite märkligt nästan skulle man väl kunna säga. Och, och Ja... Det verkar sitta kvar det där och man kan ju vara lite fräckt och, och man vill, misstänksamt lagd då. Norrmännen ädlade upp den här delningen, de hörde ju av sig på sekunden. Med, jag hann hade inte mer än landa på Facebook-sidan så hörde Normen av så och, och, och jag hade väl inte skrivit så där jättemycket om den här Röcker då, men, men de var i alla fall inne på att Röcker kanske var Ja, lite grann. Och Peter Eriksson han tycker magkänslan är här med få, Fånga fula fiskar. Ja, fiskar kan han ju i alla fall, det har vi ju konstaterat. Det kunde man se på, på, på Wikipedia till och med. Ja. Och, och, ja, det ska väl till en tjuv då för att... Ja, en tjuv kanske. Eller så. Att han, han vet väl om det här lite grann. Kan det väl vara så kanske? Det vet man ju inte. Men man kan säga att det känns upplagt på något vis för att det här skulle kunna utvecklas till någonting helt annat eller rättare sagt någonting som det egentligen alltid har varit kanske snarare. Det var ju det där med bärplockarna vill jag minnas. Ja, var det inte så? Jag tror det. Mm. Men det får vi väl se då hur det visar sig vara med den saken och <här> ja, men vi kan väl säga så här i maj 2017, alltså när Donald Trump har blivit president där på, i januari, gick Röcke och hans fru med i Gates Buffet the Giving Pledge, ett elnätverk av stora filantropi, filantropiska givare. Löftesmedlemmar lovar att ägna majoriteten av sin rikedom till filantropiska ändamål under sin livstid, eller efter sin död kanske man ska tillägga här, 2005 försökte Röcke för övrigt och förfalska en skepparexamen eller skepparlicens för en liten jakt då, för vilken han dömdes för licensbedrägeri och avtjänade 24-25 dagar i fängelse med 120 dagars fängelse och skyddstillsyn innan han släpptes villkorligt då. Ja... Och, och jag vet inte vad man ska säga. Det, det, det är ju liksom lite, lite udda det här alltså. Och ja, skogsindustribolaget har sålt sin jaktanläggning i Hänvålen till den norske mångmiljardären Kjell Inge bolag Aker, Det skriver Dagens Industri. Och efter sca här och Svarken Marttinen avgång 15 meddelade SCA att anläggningen skulle ses. Nu har den inte blivit såld förrän nu. Det har den tagit nio år alltså. Ja, undrar vad det har berott på? Var det så dyrt kanske? Kan det vara något annat? Var det någonting som skulle redas ut tror. Kan det ha varit så? Ja det vet man ju inte men, men det här med, med, med de här... Eh, Gates alltså? Var inte han, hade inte han någonting med sånt där att göra också va? Det var väl med Epstein det? Är, tror jag. Det var det. Och, och, och Gates hade väl kopplingar till Clinton och Epstein och såna här grejer? Hade han inte det? Jo, jag tror det. Ja. Hon skildes väl därför tror jag. Tidningen säger, och skriver i alla fall... Och, och, ja, det kan jag kan säga så här, först i sen 2006 tog SEA över hela ägandet genom att köpa ut Industrivärden och Handelsbanken. Och hur var det där egentligen med den här junioren, eller Jonas Martinlöv tror jag han heter. Man? Var inte han på Per Boman där om Per Boman var sugen och se några bilder? ifrån en Spanienresa. Som de, vad, vad gör de på de här jaktresorna egentligen? Är det MTBH? Det var väl det de skrev va? Det var med tillbehören. Mm. Ja det gällde ju i alla fall den här gången när den här äh, Nestle-chefen fick dojan. Uh. Han hade ju bara varit där, han hade ju betalat, allting var ju schysst annars, men sparken fick han direkt. Ja. Uh. Det var ju konstigt. Vad kan det här vara tror? Ja, tidningen skriver i alla fall att man fick nästan 200 miljoner kronor vilket motsvarar en revins på 130 miljoner. Samtidigt uppser det vara en förlustaffär eftersom SOB och Industrivärden investerat över 255 miljoner i anläggningen eh, som under åren skrivits ned med 155 miljoner till 70 miljoner. Ja, det här är ju jättekonstigt alltså. Faktiskt. Mm. Och Man vet ju inte, kan det, vara, det har ju gått nio år och de här jakterna har ju fortsatt där. Oh, konstigt, Sverker Martinlöf höll ju på att jaga där till 21 Var det för mig. Var det inte så? De blev liksom inte av med Hade han några hållhaka på de här gökarna tror, På SCA? Kan det ha varit så? Att de här nio åren beror på att de också fanns på bild? Mm. Var, det inte, var det inte någon podd nu förresten? Det var, någon, det var någon sån här pärl, pärlros eller vad han hette, pärl, pärl... någonting. Ja. Pärlfall kanske, jag vet inte. Men, men i alla fall någonting pärl var det nog jag, jag tror i alla fall. Uh, ja, och jag tittade faktiskt på den där. Eller gjorde jag inte alls. Eller det, det lilla klippet där. Då hade man pressat folk. Jaha. Ja, ja. Men man, sånt kan man ju inte hålla på med utan att Säkerhetspolisen eller polisen lägger sig i om det var anmäla i så fall, om det är, speciellt om det inte är sant. Är det sant? Så, var det? Han var sa Boman? Han tyckte det var hot. Hur kunde det vara hot? Frågade Jonas martin Lööf. Hur kunde det vara ett sånt? Hur kunde du uppfattas som ett hot? Är det möjligt liksom? Hur är det möjligt att uppfattas som ett hot? Men det måste ju vara något rekvisit som uppfylls för att han ska liksom uppfatta det som ett hot. Annars är det väl förtal? Jag tror han, Mårten Schultz sa någonting om det idag i, i Dagens Juridik. Det där är ju jättekonstigt. Kan det vara en av anledningarna till att vårt rättssystem ser ut just som det gör? Mm. Det vet ju inte jag naturligtvis. Och jag har väl ändå jag har ju figurerat en del i pressen sådär i de här sammanhangen. Och, och det har inte, no, inte någon enda gång varit ett smickrande ordalag, det tror jag inte. Nej. Nej. Men, men det handlar ju inte om sånt här skit i alla fall. Det är ju mer att jag är eh, de här gamla vanliga eh, kommunist, rasist, förintelseförnekare, judehatare, antisemit, eh, ja, whatever liksom. Alla stigman som finns då, i, i, på den politiska skalan då. Sådär. Det här är ju lite värre det här kan man ju tycka. Ja. ja... Jag undrar verkligen vad det ska bli av allt det här. Eller gör jag inte det? Har jag rätt klart för mig vad det här ska bli för något, tror Det kan vara så också. Tänk att de här gissningarna alltid hamnar på rätt kurs liksom på något vis. Det är lite Men Jag tycker det är roligt i alla fall. Ja, faktiskt det är skönt alltså. Ja. Jaha, gamle Sune Snedsteg, en gammal vapendragare, säger så här att det där kan de inte städa ur hur mycket de än dribblar med vem som äger vad. Ju mer spåren ska sopas desto mer skit hamnar i tunnan och tunnan den har man koll på. Tro inget annat. Nej, så är det ju naturligtvis. Det är ju precis så det är. Faktiskt alltså. Ja. Det hände ju mycket. Det här var ju lite sån här anekdotiskt höll jag att Det är det väl inte. Men, men i alla fall. Det, det speglar ändå hur det här sitter ihop. Och undrar om eh, Petter eh, sitter ihop med eh, Vimal och Jacke. Eh, Jakob alltså. Ja. Kan det vara så alltså? Det vore för festligt alltså. Ja. De kanske har procent på försäljningen i, i beslaget eller förrådet hos i, i, i Sundsvallspolisen. Kan det vara så? Va? Det vet inte jag däremot. Alltså. Men, men som sagt, det, det är ju lite udda det här med att man säljer nark på Swish. Liksom. Det är ju en sån där grej som inte kan hända på så många platser på jorden helt säkert. Alltså. Ja... Det är ju lite udda, faktiskt. Men det är Ja vad ska man säga? Det är tragiskt alltså. Det är ju tragiskt, även om man måste nästan skratta åt eländet faktiskt. Det är riktigt udda. Jaha, och, och det här ska ju slå in i Sverige har vi sagt då och sen får, vi, får ju vi så att säga, städa eller sopa lite framför egen dörr under tiden då i det här. Och, och ja, jag vet inte, ursäkta mig nu. Ja. Jag vet inte faktiskt om... Ja, det tar ju en väldig fart nu och nu är man, blir jag lite orolig för att människor i gemen inte riktigt... Ja, det får ju bli vad det blir naturligtvis. Och alla har ju gjort den bedömning de har gjort av det ja, utbildningspedagogiska läget, då, eller vad jag kalla det för. Mm. Det handlar om folkbildning, det handlar om optik, det handlar om att människor ska kunna skapa sig en egen bild av verkligheten och tillvaron som de lever i. Mm. Och utifrån den då göra mer adekvata bedömningar i sitt beslutsfattande. Mm. Det är liksom samma över hela världen, och det blir konstigt. Ja. Det är liksom som tre steg då. Man skulle kunna säga att det har någonting med 3, 17 och 80 att göra. Och då kan man väl säga så här att nu är vi ju i, vi har kommit långt i den här 17-procentsfasen års Eller 17 -fasen faktiskt. Men då kan man ju också känna det här. för det... Det är ju ganska smalt här framme då och sen blir det bredare det här. Men, men sen blir det så in i helvete brett. Och, och, och det ska man ju inte sticka under stol med. I alla fall inte jag sticka under stol med att jag känner en viss oro för om man ska se så här, här, här för 50 då kanske. 50 procent. Det, den delen alltså. Mm. Inte de där kanske 30 ovanför. 50 upp till 80 där. Men, men där det, det, det känns som att det är... För det är ju naturligtvis så också. Många har intuitivt en känsla av att någonting är helt käpprätt åt helvete i samhället idag. Men, men de har inga referensvärden för att, så att säga, testa upp det här för att kunna korstabulera. Utan det blir bara liksom så här. Och, och visst, det finns, ju, det, det finns ju en poäng med att upplysande, då, alltså i, i, på det allra minst pedagogiskt vettiga sättet. Alltså det finns ändå... någonstans måste det börja hos alla. Så är det också. Och I, i, i sammanhanget då så, så är det ju lätt då att tänka sig att det här med... Ukraina är ju en sån fråga. Jag det för... för Förra gången, För jag ska säga det, Conny är inte med idag om ni inte... Så han sitter inte där alltså. Nej, det gör han inte. Fast i... i, i... Den här är inte spegelvänd så då blir det så. <går> I bild. Undrar varför det är så. Det är många som har funderat på det. Ja, vi får se. Om det är något kanske. Ja. Och... Det här med Ukraina. Göran Persson Carl Bildt Jan Eliasson Jan Eliasson, ja. Jag var ju på det tidigt på tidigt skede. Under sin, sin att säga, diplomatkarriär blev han aldrig känd för sin säga, moraliska och, och karaktärsmässiga utveckling. Jo, det kanske han blev förresten. När man, säger, så man kan ju säga det så. Det är var anmärkningsvärd, alltså, mycket anmärkningsvärd. Och, och så. Mm. Eh, vad kan vi säga så här, mödernet var aldrig imponerat så kan vi säga, aldrig någonsin. Rätt aggressiv blev hon också. Mm. Ja, och vi har inga trupper för att försvara Charkiv eller ens Så är ledaren för Aso bataljonen om det inte finns tillräckligt med trupper för rotation i de brigader som står i frontlinjen i ett år, då kommer ni definitivt inte att ha trupper för att försvara Kiev eller Charkiv och så vidare, Så stabschefen för Asov-bataljonen Bogdan Krotevich. Eller Krotevich kanske. På frågan från guvernören i Nikolajev-regionen Kim, om eh, ryssarna kommer att kunna attackera i alla fem huvudriktningarna, där de har samlat trupper, svarar Krotevich, att Ryska federationen snabbt kan överföra styrkor i, från en riktning till en annan och slå till var som helst. Ja, det låter ju inte så bra. Nej. Och vet ni vad? Det här kommer konstigt i tiden. idag. Det är liksom en vattendelare på något vis. Det där är väldigt speciellt alltså. Ja. Jättemärkligt. Hur kan det bli så här tror jag? Mm. Ja, det vet man ju inte. Nej. Speciell timing kan man väl säga när regionen kan ge Ryssland carte blanche. Och, och vad handlar det om? då? Ja, Det handlar om styret i Transnistrien. De har kallat till kongress dagen innan Putin ska hålla tal. Nu spekuleras det i att den moldaviska utbrytarregionen formellt ska be om att in, få ingå i Ryssland. Eh, konsekvensen kan bli ett utvidgat krig i Östeuropa enligt Jakob, Jakob Hedenskog analytiker vid Utrikespolitiska institutet. Och, och separatiststyret i den ryskstödda utbrytarregionen Transnistrien en landremsa i Moldavien som gränsar till Ukraina i öst uppges ha kallat till en sällsynt kongress den 28 februari. Ja. Rapporterar den transnistriska nyhetsbyrån Novosti PMR för första gången sedan 2006 ska politiska företrädare på alla nivåer samlas. Senast ledde det till en icke erkänd folkomröstning där 97 procent enligt det officiella resultatet röstar för självständighet och en framtida anslutning till Ryssland. Ja, det verkar ju vara tid, det var ute i tiden den gången då. Och, och, och med det i bagaget så kan man väl nästan säga att de verkar ju vara på rätt plats i rätt tid med rätt utrustning just nu skulle man kunna säga. Man skulle nästan kunna säga kan det vara planerat det här? Eller det blev bara så just nu? Det är Inte vid något annat tillfälle alltså? Nej. Ja Ja, jag vet inte, men det, det, det får man väl väga av här nu. Men vi kommer tillbaka till det här. Och Ja, den här gången tycks bland annat den ekonomiska situationen i Transnistrien och effekterna av isoleringen från resten av Moldavien stå på agendan. Och mer detaljerat än så finns inte angående. Vanligtvis av sådana här kongresser sammankallas vid ödesdigra ögonblick Utroparna av republiken, godkännande av konstitutionen, säger Alexander Karaman, tidigare självutnämnd vicepresident i Transnistrien, till den tyska regimvänliga tidningen Kommersant. Samtidigt spekuleras det bland uh, oppositionella i Transnistrien uh, om att ledningen formellt ska i att man vill ansluta sig till den ryska federationen. Uh, uh, en orsak till den här misstanken det är tajmingen. Jaha, ja, jag tänkte väl. Ja. Dagen efter kongressen den 29 februari ska Rysslands president Vladimir Putin nämligen hålla sitt årliga tal inför den ryska federala församlingen. Och Ryssland har dessutom den senaste tiden intensifierat sin retorik gällande Moldavien i allmänhet och Transnistrien i synnerhet. Vad kan det bero på? Då? Jag, jag jag känner, jag, jag tänker på Strelkov, ja, men det kan ju vara, jag vet inte varför heller. Ja, han kanske det är, han har blivit flintskad liksom som en... Ja. Mm, skallen är inringad av hår. Jag vet inte. Enligt Jakob Hedenskog är analytiker vid Centrum för studier på Utrikespolitiska institutet så här. Så. så sent som förra veckan hotade Rysslands utrikesminister Sergej Lavrov för att eh, ja, man kommer tvingas att svara militärt om regeringen och Moldavien agerar på ett sätt som hotar den ryska militären eller våra medborgare i Transnistrien. Sa jag det att Conny var sjuk? Ja, Han, han har... Ja, han har drabbats av inkurans i VA-gången helt enkelt. Så, mm. Så det räcker det inte bara att bara gå och, och döma förpiken alltså. Nej. Ja... I januari begärde den proryske Vadim Krasch Krasno-Selski som titulerade sig själv som president och i Transnistrien utökade militärövningar och förhöjd beredskap. Tänk vad konstigt! Ja. Enligt så var det ett motdrag efter påstådda provokationer från regeringen i Moldaviens huvudstad Chisinau. Ukraina har i sin tur lovat att man kommer att svara militärt om Ryssland skulle involvera utbrytarregionen i kriget. Det verkar inte exakt som att den här azov tycker att det verkar vara en god idé. Nej. Det har skett en gradvis upptrappning av retoriken och det kommer oftast först, sen kommer andra aktioner, säger Hedenskog på UI. Mm. Det skulle höja spänningarna alldeles avsevärt i regionen om Transnistrien formellt skulle uttrycka sin vilja och bli en del av Ryssland. Och vad ska någon göra åt det då, tror jag. Det är i alla fall ett extremt allvarligt läge för spridningen av kriget, säger han då. Ja, Ryssland skulle troligen tolka ett sådant besked som en förevändning att ingripa militärt Ja, om de vill gå upp i Ryssland, så ja, och vad ska någon göra åt det? som sagt ja, Det bestämmer väl de själva om de redan 2006 har bestämt sig för att utropa, utropa republik. Det tror jag. Mm. Och Varför är Ukraina så tjuriga på det här? Ja, det kan vi komma tillbaka till alldeles strax. Det har med kartan att göra, skulle jag vilja påstå. Det är i Ryssland en, en, en ett carte blanche att agera. Putin är väldigt noga med att hävda att allting han gör är enligt lagen. och by the book Och book. Därför hittar man hela tiden ursäkter, säger Jakob Hedenskog. Jaha, är, är det inte bara att motsäga? Till det? det finns ingen rättslig grund för de här handlingarna, då. Om det inte är så, alltså. Eller hur menar Hedenskog? Hedenskog kanske är en sån figur som ja, snart ska se sig om efter ett annat... Nu säger inte jag att Hedenskog inte spelar teater, för det kan han mycket väl göra. Ja. Men annars är det, ser det mörkt ut. Då ser han ut som en gammal professor i planekonomi När muren föll faktiskt. Ja. Han konstaterar vidare att Rysslands ursprungliga plan med invasion av Ukraina var att skära av landet från svarta havskusten och anslutat Transnistrien med de södra delarna av Ukraina och Krimhalvön och vidare österut mot Donbass och Donetsk. Där kan vi ge honom en poäng, absolut alltså. En militärinsats i Transnistrien är dock en svår operation för Ryssland. Man kontrollerar inga angränsande landområden till regionen och det finns begränsade möjligheter att flyga in militärt understöd eftersom det saknas en fungerande flygplats. I nuläget har Ryssland olovligen omkring 1500 soldater i Transnistrien men det är knappast tillräckligt. Och, och Vi undrar, ju vänner av ordning, då naturligtvis, då olovligen? Olovligen för vem? Det verkar ju inte som att det, Transnistriens befolkning och ledning lugnar ur sig i protest. Hur kommer det sig egentligen? Vem är det som är full med skit där egentligen? Det kan man verkligen fråga sig. Ja, ett angrepp skulle av allt, bedöma, av allt att döma bemötas från olika håll. Därmed skulle kriget i ett sådant scenario utvidgas till ett moldaviskt territorium. Ukraina kommer att slå tillbaka och Moldavien som eh, har en försvag militär kapacitet på egen hand lär få stöd från grannen eh, och NATO-landet Rumänien. ja Anledningen är de nära kulturella banden mellan länderna, nationerna skriver man. Ja. Det kanske inte är så mycket med nationsbegreppet när det kommer till kritan, det kanske handlar mer om de länder, man vet ju inte. Det handlar om att Rumänien måste ställa upp för att man anser att man själv blir angripet om Moldavien blir angripet. Frågan är hur? Det får vi se säger Jakob Hedenskog och fortsätter, det väcker perspektiv på att detta skulle kunna bli en större regional konflikt och även dra in NATO helt enkelt. Ännu en anledning till Rysslands upphöjda retorik kring Moldavien är att man vill skapa osäkerhet och turbulens inför presidentvalet senare i år och parlamentsvalet 2025, sen 2020 leds Moldavien av den eu vänliga presidenten Maia Sandu. I juni 22 fick man status som kandidatland i EU. Regimen i Moskva tar till alla medel för att proryska krafter ska ta över makten i Moldavien och föra landet längre från väst. Det vore en triumf för Ryssland, säger Jakob Edenskog. Ukraina i sin har lovat att man kommer att svara militärt om Ryssland skulle involvera regionen i kriget. Det har skett en gradvis upptrappning av retoriken och det kommer oftast först. Sen kommer det andra. Se Hedenskog. Det skulle höja det här avsevärt. Alltså. Ja. Mm. Ja, jag vet inte riktigt. Det är ju jättekonstigt. Alltså. Verkligen. Oh. Det där är ju jättemärkligt alltså. Oh. Mm. Konstigt alltså. Det är en militariserad zon också. Oh. Och nitt, under 1990 utropade proryska krafter i regionen självständighet från Moldavien. Men självständighet har aldrig ärkänt av omvärlden, inte ens av Ryssland. Nej. Men Varför skulle de göra det? Nej, nu har de ju varit så där länge. Mm. Ja, det är ju konstigt. Såväl organisationen som för säkerhet och samarbete i Europa, OSSE som Ryssland och Ukraina har i olika skeden deltagit i samtal för att lösa konflikter, men hittills utan framgång. Ja, Konstigt. Utrikespolitiska institutet, ja. Mm. Och Om man tittar på något vis på, på, på bilden i det här då så kan man ju säga då att man, med, med hänsyn taget till hur ja, markkontrollen ser ut nu så kan man ju säga att det är ju liksom inte sådär jättelångt från ryskkontrollerade områden med Krim och Sevastopol och Cherson och så vidare. Mm. Och sen är det ju bort till Odessa där alltså. Oh. Konstigt. Det är så lite... Och sen kan man ju säga att det, det blir som en kittel nästan. då. Och Visst han, han, var inte han bra på såna där grejer, Strälkov, där. Jo, han hamnade i fängelse, Just det, så han får väl offra sig. då. Han får väl sticka ut och, och, och Ja, kittla igen då, kanske. Så, och, och Dessutom så säger den här liraren då att Nej, Kiev kan man inte försvara, Charkiv kan man inte heller försvara. Så frågan blir ju egentligen då, om man då tar från norra Moldavien och så drar man ett streck i nordostlig riktning och så skär man av den biten helt enkelt. Så är det väl så att säga färdigt, men det är naturligtvis faller i det på det här att de ska få stridsbåtar nu alltså. De ska sköta sjöförsvaret. Ja ja, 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 herre min som farmor sa. Ja. ja, vad menar hon med det egentligen? Mm. Det där är lite konstigt, alltså, men det blir som upplagt för en sån här... Det är nästan som Hunter Bidens dator faktiskt. När man ett skolexempel på hur det här inte borde få gå till. Alltså. Nej. Det verkar som den strategiska planeringsdetaljen på, på NATO-sidan, eller <laughs> vad vi ska kalla det för. Den verkar ha liksom... Ja. De verkar inte ha legat i alla fall, det tror jag inte. Nej. Nej, de tycks ha sovit gott. Tydligen. Annars hade det inte kunnat bli så här. Det finns inte en möjlighet. Och, och, och att det här inte skulle så att säga, exekveras eh, till någon form av verklighet, det ju... <laughs> ögat troligt. Det bär, så att säga inte trovärdighetens prägel det är heller. och eh, Det blir ju inte bättre, förstår för, för Det verkar som att den här ukrainska segern i kriget den har eh, inte bara flugit sin kurs i, i, i verkligheten utan nu verkar det även som att i sagornas värld ver verkar den ha flugit iväg också. För nu är det så här att för E, vår kära idol ja, Anna-Lena Laurén då, och skriver så här i Kiev hör man ofta att de ska strida till det bittra slutet. Mm. Vid fronten låter det lite annorlunda, och det kan vara värt att eh, kanske läsa Va, vad skriver hon idag? Det här är ju inte, det, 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 så där har man inte hört henne direkt förut. Men nu verkar det bli så här, ju närmare ukrainska fronten man kommer det är så trevligt att de säger ju och desto där alltså. Med, med komma emellan de bisatserna. Ju närmare den ukrainska fronten man kommer desto starkare är diskbänksrealismen hos befolkningen. Ju längre bort från fronten desto större är de högstämda känslorna. I höstas gjorde jag ett jobb i Kiev med en ukrainsk så kallad fixare, en yrkesgrupp som formligen exploderade i Ukraina efter det ryska anfallet 22. Många av dem saknar journalistisk bakgrund. Behovet var så stort att nästan vem som helst som talade behjälplig i engelska kunde få jobb i början av kriget. Nu har behovet minskat eftersom antalet utländska journalister i Ukraina är inte är lika stort. Men fixarna finns kvar. Det är en yrkesgrupp som, man måste, svara mot, som måste svara mot två oförenliga krav. Att jobba journalistiskt och tänka på den ukrainska statens intressen. Märk väl nu, alltså. Det här är alltså ingen mindre än Anna-Lena Laurén. Mm. Nu måste det finnas en och annan som eh, tycker att det är jobbigt. Mm. Tappade sugar så att säga. Mm. Ja... Alltså det är en, en oförenlig... Jobba journalistiskt och tänka på ukrainska statens intressen. Det räcker väl egentligen så. Men ni, vi, vi kör alltså. För det, det här är liksom... Jag har sagt att man inte ska dransa på gravarna men vi kan ju ta det lite kallt i alla fall och konstatera att och var jag? Ukraina är en demokrati men en demokrati som befinner sig i krig och, och påverkar allt. Okej, okay, det kan vi köpa. Ja, eh, ja. Att Fixarna därför kan sen, känna sig tvungna till att upprätthålla en patriotisk fasad för utländska journalister, det, det får man räkna med helt enkelt. Jag är den sista att kritisera Fixare för att de ibland försöker sälja en överdrivet optimistisk bild hur det går i kriget. Det kan vi tänka oss också. Kanske av olika skäl, men vi kan tänka oss det. Ja, vi förstår dem. Deras land är i krig. Det betyder inte att jag tror på allt de säger. Det tror vi också på att du... Mm. Den som vet vad krig är uttrycker sig sällan med stora ord. Den här fixaren i Kiev var övertygad om att Ukraina måste segra i kriget. Kosta vad det kostar ville. Vi är beredda att göra vad som helst, sa hon. Jag undrar varför hon själv inte var med vid fronten ifall hon ansåg att kriget måste vinnas till varje pris. Ukrainska armén rekryterar både kvinnor och män. På det svarar hon, svar hon. Jag skulle gärna skriva in med armén men min mamma vill inte. Nej men det finns ju, så. Det finns ju svenskar som är också. Vi måste försvara oss när ryssen kommer. Har du anmält dig till hemvärnet nu? Vad ska du göra? Det är de andra som ska kriga för din skull eller? Ja, det blir... Jag vet inte. Det där med... filosofisk idealism kontra filosofisk materialism. Alltså, det är skitstank i det. Så, ja, den kommer fram nu när de här excesserna alltså, vid vägs ände eller när saker dras till sin spets eller mellan skål och väg den, den sipprar fram den här jävla lukten. alltså um, mm, ja. Man kan säga att det är själar stadda i förruttnelse. Ja, det kan man säga. Faktiskt. Ja. I Kiev hör man ofta den här övertygelsen uttalas om att Ukraina ska strida till det bittra slutet. Framförallt av personer som själva bor i uppvärmda lägenheter och går till jobbet om morgonen. Däremot hör jag sällan samma ord uttalas i fronten. Det betyder inte att personer i frontområden eller soldaterna vill ge upp. De bara inte formulerar sig på det sättet. Allt som luktar patos eller agitation skyr om instinktivt. Det vet vad krig är och uttrycker sig sällan med så stora ord. I Dnepro träffade jag nyligen Jurij Beretsa som, som år 2014 grundade frivilligbataljonen Dnepro 1. Sex år senare, när Ryssland anföll Ukraina på bred front, var det kö till hans kontor för att skriva in sig. Nu finns Dnepro 1 inte mer som bataljon, den har blivit en del av ukrainska armén. Bereza själv har efter sju järnskakningar lämnat armén och fördriver tiden på sitt mestadels tomma kontor. 40 av ukrainarna är vid fronten eller kämpar i kriget på andra sätt. 60 skriker ”Vad är motoffensiven?” De utkämpar kriget i sina telefoner och förstår inte vad som händer vid fronten, säger han. Ja, Enligt Bresa är en stor del av ukrainarna fortfarande inte medvetna om realiteterna. Nej, det är väl det som är grejen. Och vi har sagt, hur, hur är det då egentligen? Zelenskyj i sin tur han verkar vilja göra allt för att slippa på mina stadsbefolkningen om att ett krig pågår. Jag vet inte, varför, varför publiceras det inga bilder egentligen på det här kriget? Kommer ni inte ihåg hur det var det Irakkriget där med Man hade till och med en egen i Bagdad Bob, anställd på CNN för, för att sköta marknadsföringen av det här jippot. Och tänkte hon... Eller tänk, kommer ni ihåg den här toke, tokan? Nästa eller vad fan hette han? Tokigt. Vad fan hette de Tove, kanske? Hon, hette. Ja. hon blev ju väldigt berömd för det där. Hon är ju Ja, Hon var alltid händelsernas centrum. Ja... Ja, jag vet inte. Ja... och... och... Det konstigt i alla fall. Ja, Det är i ingen dålig sak att Ukraina fortfarande har städer där man kan leva någorlunda normala liv. Tvärtom är det bra för ekonomin, men klyftan mellan de delar av Ukraina som lever nära kriget och de regioner som inte berörs på samma sätt, de är ett faktum. Nu föreslår president Zelensky att de som inte deltar i kriget istället kan betala en slags skatt. Mm. Ja, men är inte det konstigt? Alltså? Arbetsgivarna ska betala motsvarande 520 dollar per anställd i månaden för de som inte kommer att skickas till fronten. Zelenski vill göra, verkar vilja göra allt för att slippa påminna stadsbefolkningen om att ett krig pågår. Exakt varför är gåtfullt? Ja, framförallt med tanke på att Zelenski själv en gång visat prov på personligt mod. Han verkar tro att det går att skydda en del av befolkningen från frontverkligheten. Det kommer inte att lyckas. Ja, vad ska vi säga egentligen? Mm. Det där är konstigt alltså. Nej, det är det ju inte men eh, speciellt alltså i det här läget får man säga. Det är en vattendelare. Big time alltså. Mm. Ja, alla pengar som Sverige ger till Ukraina går till kläder och mat och sprit etc. Till folk i Kiev som samarbetar med Zelenskyj. Ja, svenska ambassaden i Kiev koordinerar verksamheten, tycker Björkman. Ja, det behöver man väl inte tänka sig omöjligt. Man vet ju inte. Ukraina är en demokrati, säger Ödlund. Från flanken? Ja. Det är en väldigt speciell demokrati utan tillåten opposition, kan man tycka. Men, men tuggarna behöver ju vara minimala för att få den ska kunna svälja. Ja, det är ju så. När får för första gången ska äta elefant och då, då blir det ju lite udda, de är inte vana vid det tror jag. Peristaltiken på får är ju väl inte, inte vet jag, men jag, jag tror inte att den är liksom så här jätteanpassad för att käka elefant eller? Man får nog fan skära fint alltså. Mm. Ja, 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 ja. ja. Mm. Min mamma vill inte skriva, skriva in mig i armén men vi är beredda att göra vad som helst, kosta vad det kostar vill. Ja, just det ja. Det är konstigt alltså. Mm. Stackars alla unga män och resterande som tvingas in i armén för slakten. ja. Mm. Men som sagt, vi vet inte riktigt. Tappa inte hoppet. Sådär. Det är ju trots allt hemopinionen opinionen handlar om. Det är opinionen här i Sverige. Det var medierna förmedlar till befolkningen, värdeladdningen, optiken. Nu kan vi se att det är en svängning här. Alltså. Och som sagt, vi är inne i andra fasen alltså. Om vi kallar den första fasen för tre, den andra för 17 och den tredje för 80. Då. Mm, vi är inne i den andra nu alltså. Men den är ju som sagt inte helt rätlinje utan det går ju i varandra så här. Eftersom om man ska säga gränssnitten är flytande de rör sig. Det är inte säkert att alla där nere fattar sämre alltid än de längst ner i det ovanför, det är inte säkert. Det beror ju på vad de har levt för liv. Så Det här flyter ju, det är en flytande skala. Och, och Det måste man komma ihåg nu och det här måste liksom anpassas efter att det faktiskt är så. Det går liksom inte bara att köra. Nu kör vi så här och nu kör vi så där och där är vi färdiga. Nej, det är inte så. Det beror ju på andra saker också. Vad händer i omvärlden? man klarar man av Och, och, och där har ju vi vår roll att vi ska hela tiden poängtera det övergripande i det här. Utifrån vår höga höjd då på Mount Doom eller ja, Teletornet bakom enkor då kan vi säga. <laughs> ja, Ja... Som sagt... Eh, en lapp från morsan trumfar allt när det gäller... Mm. Ja, jumpa och friluftsdagar och, och krig också tydligen. då mm. Det ser man. Mammor har inflytande alltså. <skratt> ja... <skratt> Lite jas på det då. För det finns det allt. Och, och Det handlar ju om eh, Viktor Orbán. Vi ingår i militärt avtal med Sverige, längre nu så och, nu. Och, Statsminister Ulf Kristersson kommer till Budapest idag på fredagen för att träffa sin ungerske kollega. Vi ingår en seriös militär och militärindustriell överenskommelse, säger Orban till Kossut Radio inför mötet, enligt skriftliga referat i ungerska medier. Länderna kommer att behöva acceptera varandras olikheter, säger premiärministern vidare. Han bedriv, beskriver det Eh, som att ungen har kristna familjeorienterade värderingar som skiljer sig från Sveriges. Det kan man tänka sig att det har alla andra länder, faktiskt, något annat än vad vi har. Och det vet inte jag om vi ska ta som intäkt för att vi är mycket bättre än alla andra länder på hela jorden. Jag är inte säker på det, faktiskt. Ja, så skiljer sig från Sveriges värderingar i alla fall. Och, som att Sverige förespråkar mer, i, mer krig i Ukraina, där Ungern enligt Viktor Orbán då förespråkar fred. Ja det är väl ingen snack, de lämnar ju inte vapen dit och, och, och så men vi har ju några flådiga billiga plan där som kanske... Uh, ja... Viktor vill ha alltså. Jag tycker Viktor ska få några plan där. Men han kan ju göra det den här bromsdelen där kan, vi, kan han ju sätta till då. Mm. Det är ju konstigt. Han, har ju lite, han får ju lite momentum i det här alltså eller leverage då. Och om Sverige inte försöker tillrättavisa Ungern och säga åt ungrar hur de ska leva så kan länderna samverka inom en militär allians. Och, och, jag vet inte om, hur ska liksom Nato se på det här då? Om, om Sverige håller på och säger åt då, de massa saker hela tiden. Jag menar släpper man in Sverige då då kommer det onekligen att leda till att om Sverige fortsätter att säga till unga vad de ska göra. så Då blir det för vad det blir då. Ja. Och han kanske vill ha fler flygplan, Orban. ja Man vet ju inte. Och man kan väl säga att de vapensystemen då all den stund han vänder sig till Ryssland i någon omfattning inte nog alla fattat att han redan har gjort det. så, De vapensystemen kommer ju behöva, ja ska vi säga, Ja, remodifieras. Mm. Remo militär mm. Sådär. Ja, vi kommer att färdigställa det här idag och på måndag kan det ungerska parlamentet sätta den sista punkten på kontraktet. Ja, och Eftersom vi inte ska ingå i ett äktenskap utan en militärallians så kommer vi att kunna komma överens utifrån gemensamma intressen, säger han. Ja Det är väl inte så konstigt. Sverige har ju liksom ett intresse i det att sälja vapen, även om det är inte är Sveriges intresse utan Investors och familjen Wallenbergs intresse. Det är helt säkert. Ja. Det är inget snack om. Och, och det är ju det viktigaste i det här. Det har alltid varit så, sedan 1600-talet. Ja. Är inte det konstigt? Att det kunnat bli så då? Eller kanske det inte är så konstigt. Nej, Ingen har en sån historia som vi har i alla fall i det sammanhanget. Sveriges statsminister var i Bryssel på torsdagen och sa då att det inte kommer att ske några förhandlingar med Ungern om NATO-medlemskapet i en kort kommentar till svenska journalister då. Däremot ska vi diskutera många gemensamma angelägenheter inom försvar till exempel. Ja, sa Kristersson. Tänka sig alltså. Han och Viktor håller en gemensam pressträff i Budapest vid lunchtiden nu alltså. Mm. Ja, vad ska man säga egentligen? Jag vet inte. Ja, Det är inte så otydligt i alla fall, tycker inte jag. Och 62 000 personer här hemma då, i Sverige, anses knutna till gängkriminaliteten. Och det borde väl implicit innebära att det måste finnas i alla en liten del korruption i, inom de institutionella delarna av samhället, för att det ska kunna ens möjligen existera. Är det inte så? Ja. Mm. Nej, jag vet inte, men det kan ju vara så i alla fall. Märkligt. Mm. Och Joe Biden, och, eller vad ska vi kalla honom för egentligen, och underlivsporslinet. Men, men mm. Amerikas förenta stater lägger sig inte i Rysslands affärer naturligtvis, säger man ju gång efter annan. och Det är ju självklart alltså. De gör ju inte det. Amerikanska residenten Biden träffade Julia Navalny Med mm. änka efter en salig vet eller vad det nu är för någonting. Man kan säga så här att och om det kommer fram då ja, att Navalny har att säga, åkt tillbaka till Ryssland, det vet de ju. Så. Men det var ju naturligtvis frun som lurade honom, säger Navalnys mamma. Då. Ja, det måste hon nästan säga. Men förr eller senare kommer folk börja undra hur fan det här kommer sig. egentligen. Och, och Till slut kommer till och med en del tröga människor inom den djupa staten att förstå att de är lurade. Att Navalny nog kanske faktiskt har... Ungefär som Bill Browder. Han som anmälde Swedbank för penningtvätt. Han som ligger bakom magnitsky akten Den som har gjort så att alla ryska oligarker som har plockat ut pengar från Ryssland har fått sina tillgångar frysta. Det var ju konstigt. Mm. Ungefär så kan man nog säga lite maskerovka över det där. Va? Lite sån feeling är det nog, måste jag säga. Mm. Och, och ja, USA har ju annonserat då, eller Victoria Nolan då har eh, annonserat nya sanktioner mm. i anledning av det här frånfället. Eller så i Ja, det, det där är lite speciellt. Och en konstig grej till, alltså en konstig grej till. Det, är ett, det finns här små filmen på Vladimir Putin som är ute på uppflyger med ett bombplan, då, så en T160M. Alltså. Och ja och när han var uppe och flög där med den här, då blev det jättekonstigt, för då blev det liksom ja, avbrott i telekommunikationerna i USA. Mm, det är det konstigt? Tänk om det har med telekrigföring att göra? Där. Tänk om det är så? Det vet man ju inte. Nej, och Kreml publicerar de här filmerna. Mm... Och, och, och ja, det här... Telekomhistorien då. Det var ju ja, AT&ampbspelet. 10 ja. AT T-mobile mm. -mo och Verison. Alltså Hitta kopplingarna till Ericsson på de där, det kan man ju säga. Det behöver man inte vara Kalle Blomkvist för. Nej. Det gör man inte. Mm. Konstigt det där. Och det här är samtidigt alltså. Och Dessutom blir det ännu värre när USA landar på månen för första gången sedan 1972, uppger Nasa. Ja. Och, och, men de har döpt den till U Odysseus. Var ja. inte han som, som sirenerna och cyklopen och allt vad det var? Ja. Iliaden Odysseus och det där. Var ja. inte någonting som sånt? Ja. Men det var ju egentligen bara metaforer. Allt det där. Ja. För? Mänsklighetens själsliga dispositioner. Cykloper, liksom. undrar om de är enögda eller är de inte. Det? De har vidsyn. De är inte trångsynta. De ser långt. Bra avståndsbedömning. Alltså inte, nej, nej. Det krävs två. Ja, det är ju så. Man vet ju inte, kanske någon har tänkt på det där. Och det här är ett jättestort kliv framåt för hela mänskligheten, säger NASA's administratör Bill Nelson enligt Sky News. och Det får vi väl hålla med om men det är det ju. Onekligen. Mm. Faktiskt. och eh, Det är första gången som en rymdfarkost konstruerad av privata företag genomför resan. ja oh. Det behöver ju inte vara osant något av det här. Nej. Ja, ut, ja, som sagt. Mm. Det är första gången sedan 72 det här man gör här. Mm. Man gör alltså samma sak som de man gjorde då, då om man ska tolka det så så. Mm. Ja, och Odysseus har byggts av företaget Intuitive Machines. Mm. Ja, det kanske så säger något också. Jag vet inte. Och, och Uppdraget är en del av USAs planer att återigen landa människor på månen innan 2030 och, och på sikt etablera en permanent rymdbas på plats. Alltså. Ja, Odysseus att landa närmare månens sydpol än någon tidigare farkost. Förhoppningar är att undersöka bland annat den is som finns nära sydpolen, om den ska kunna användas till, som vatten till kommande bemannande upp Drag. Mm. Ja, vad ska man säga? Det är ju lite speciellt och, och många är ju roade av de här. Det blir ju enorma mängder reaktioner på sånt här alltså. Ja, faktiskt. det är, ja, Men är det inte lite radioaktivt och taskig miljö så där? Men jag vet inte. ja. Och någon tror ju, Lena Ingnell tror, tror att, att den borde varit bemannad att Arnold skulle varit med i besättningen alltså. Det hade kanske kunnat väcka en eller annan. Ja det kan man ju säga faktiskt. Några tar sig för pannan och, och, och ja... Faktiskt. Hur var ligger kostnaden för projektet? Ja... Ja... Vad är ens pengar undrar någon då? Ja det kan man ju fan fråga sig i det här sammanhanget. Mm. Ja Det är speciellt alltså och... och mm. Det är många som är skeptiska till det. Jag, läste en, eller jag gick in på en länk om det här med Titanic. Det var många som trodde att det var Titanic som sjönk och många som trodde det var Olympic. Och, jag såg en i alla fall som trodde det var Titanic men inte fler. Alltså. Och det var ju det. Jag scrollade igenom det det var rätt, rätt många människor som var rätt förvissade om att eh, ja, de har ljugit om så mycket så det verkar risk för att de har ljugit om mer. Och det är i alla fall inget, Varför skulle man tro något annat? Liksom? Där finns ju i alla fall en möjlig förklaring. Till. Men eh, det här som... Eh, som sagt, vi har en del revision att göra av oss själva och vår omvärld i förhållande till det. Mm. Ja... Mm. Ja. Det, det är väl konstigt egentligen. Det här överhuvudtaget, det där med att tappa bort ritningarna. Och... Ja. Och, och 52 år sedan då så hade man ett kamerateam då som stod på månen när man landade. Och... Mm. Ja, det är lite olika sådana här grejer som verkar konstiga. Ja. Konstigt, konstigt, konstigt. Eller kanske inte så konstigt. och När militära kopplingar blir väldigt viktiga det är trots Trumps övertag. Nikki Haley vill vända opinionsvinden med utrikespolitik och drar en lans för det. sin man då i det här sammanhanget, som är då reservare. Eller numera med i nationalgardet. Då. Deras hemvärn. Då. Och utomlands då. Ja... Oh. Konstigt. och Det är viktigt det här med militära kopplingar. och Det är väl inte utan att man får känslan av att det här, det här flaggas liksom upp för någonting annat. Jag tror att Talsi det är militär också. Han har också reservare man major där. Ja... Oh. Konstigt alltså. Hur det kan bli. Oh. Konstigt, konstigt, konstigt. Eller inte så konstigt. Nej. Vi får väl se. För Samtidigt säger Nikki Haley andra saker som kanske inte är så våldsamt lyckade för opinionen då. Att embryon är bebisar. Vi pratar om det här med barnhandel och såna här grejer. Hur mm. man ska förhålla sig där och respekten för mänskligt liv och så vidare. En del gränser ska man helst inte... Nej. Det ska man inte. Nej. Mm. Ja. Och, och Reproduktion i synnerhet, Ja. abort och frågor om när något är att betrakta som en människa har länge varit ett känsligt, ämne, känsligt som splittrande ämne i amerikansk politik. Att USAs högsta domstol 2022 rev upp det nästan 50 år gamla prejudikatet Roe mot Wade, Wade då, som gav kvinnor konstitutionell rätt till abort fram till den 24 veckan, anses av många ha legat bakom Republikanernas förhållandevis dåliga resultat de, det senaste mellanårsvalet. Och som sagt, det är ett jävla gungflyre där. Och har man, det är knappt någon idé att kliva ut på det överhuvudtaget om man inte har koll på sig själv först. Alltså man måste väl ha klart för sig hur den här relationen mellan filosofisk idealism eller filosofisk materialism ser ut i den egna själen. I, när den befinner sig i, säga, utanför då Eller i alla fall att man inte är helt galen av någon känsla. Ja. Det, det, det ska man nog försöka komma ihåg i det här. Ja... Och, och Den åtalade mannen hade höga ryska kontakter och det gäller den här Alexander Smirno och det gäller Hunter Bidens myter och burisma och, och det här med eh, konst, konstigt alltihopa. Det verkar ju dra ihop sig på precis varenda möjliga front. Alltså. Faktiskt alltså. Ja, jättekonstigt och det kan ju vara så att det är planerat för att komma just nu. Det kan ju vara tanken alltså. Mm. Och Joe Biden kommer att försöka härda ut över den femte och få nomineringen där. Uh -huh. Så är det. Det är konstigt. En annan detalj är att man pratar om... Talsi Gabbard som en möjlig president, vicepresidentkandidat till Donald Trump. Hon är ju republikan. Hon är ju inte republikan. Hon är ju demokrat. Alltså. Men jag vet inte om de kanske kommit på att det här med vingarna och fågeln. Kan det vara så? Kan det vara nödvändigt kanske? Kanske det är nödvändigt att förstå att det är ingen skillnad på socialdemokrater och sverigedemokrater? Det är ingen skillnad alls. Mm. Den ena har suttit vid makten mycket längre och är mer institutionaliserad till sin korruption. Mm. Den andra är korruperad. korrumperad då, så det räcker att bli över, ja, uppenbarligen. De har ju inte slagit näven i bordet, där han har inte slagit en handväska i bordet som jag känner till i alla fall. Nej. Men som sagt, det är nog mest en skokartong det där. Båda två är nog en, någon form av ihåliga produkter i alla fall. Mm. Men det ska ju fyllas med någonting så småningom så är det ju också. Och, och det är nog lite långsökt att tro att vi, vi, vi ska säga så köra den här förvaltningen allt för öppet, allt för länge. Det tror jag inte på. Nej. Faktiskt. Det måste bli en glidande skala i det här hela tiden. Och ja... Och Det handlar om 60 miljarder dollar i militärt stöd till Kiev. Mm, som nu blockeras. Mm. Ja. Det handlar om Barack Obama. Det handlar om Julian Assange. Det handlar om Setrich. Det handlar om Demokraternas nationella kommitté. Det gör ju det. Det handlar om telekommunikation, avlyssningar. Mm. Det handlar om presidentperioden. Det handlar om... Allt bak till jordsporsen äldre ännu tidigare. Mm. Det handlar om valutaattacken mot kronan och pundet. Att rasera de fasta växelkurserna för att kunna expandera kreditmassan. Mm. Konstigt. öka den möjliga valutahandeln. Ja. För att skapa en växande finansiell ekonomi. För att kunna likviditetsförsörja den vägen. Ja. Det är... Barnslig bokföring är vad det är. Mm. Det handlar om skuldbanksystemet. Det handlar om Blighth Masters. Det handlar hela tiden om skuldmättnad. Hela, hela tiden. Om vi så pratar det kalla kriget eller slopandet av ja, guldkopplingen och skapandet av petrodollarn eller om vi pratar om kreditavregleringar eller rasera fasta växelkursen eller skapandet av ja, skuggbanksystemet. Det ja. slut fick det fram det krig mot terrorismen. Alltså. Ja. Fick det bli. Ja. så var det det där raset då. Just det ja. Just det, 2008 där. Ja, vad konstigt. Mm. vad var det då. Mm. Och det var det valet vi brukar prata om då. Det verkar vara som att man ville att det skulle rasa på något vis. Men det blev inte så. Och, och, och sen i förlängningen så blev det liksom... Och det där var ju så tokigt med den där... Det var, han var helt barock. Helt enkelt. Det var helt galet. Det var allt från att han inte Ja, en som var amerikan möjlig amerikansk medborgare. Alltså, det var ju inte det rätt. Alltså, sen var han eh, gift och, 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 och hon han var gift med var ingen hon, det var han. Och, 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 ja, sen rökte han crack. Och så, det, var ju, det är ju ingen hejd, liksom. Det har ju aldrig varit så. Men det kanske berodde på internet, det vet inte jag. alltså. Nej. Men det verkar precis som att ja, efter den där... ja barocka personen då så kom ju Donald Trump som bara, bara glider in och kommer på en dag, liksom, jag ska slänga ut en djupaste... Men vänta nu här. Nu, vad sa jag en gång? En gång? Har jag sagt det en miljon gånger? Eller? När måste man senaste ha måste man ha upptäckt ungefär vid införandet av Internationella regleringsbanken, BIS, 1931. Som allra senast alltså. Allra, allra senast. Men det var ju ännu tidigare, var långt tidigare. Mm. Så är det. Men det har ju gått sådär under resans gång alltså. Ja, ja Tullverkets generaldirektör tvingas lämna sin post. Se där ja, se där ja. Ja, och Charlotte Svensson har gjort flera viktiga insatser för Tullverket. Inte minst genom att stärka det underrättelsebaserade arbetet. Ja, hennes företrädare sa en gång till en ny medarbetare att... Ja, ja vi kan kalla henne för Karina. Karina kom in till mig är du snäll. Karina ja, är ju väldigt akademisk. Och sådär, så hon... Går in till chefen där och, och, och så. Och... Ja. ja, sen så här, det är En sak skulle jag klart för. Alltså, jag har eh, lön för att vara på jobbet. Ja, hon. Så, så, så ja, men eh, ska jag göra något så vill jag ha betalt också. Ja, så, så. Jag noterade det. Där, liksom. ja. På den vägen ja, det är det. Va? Hon pysslar med ledarskapsutveckling på Hullverket då. Mm. Det har ju gått väldigt bra det där och, och det ser man nu när då den här Charlotte Svensson har stärkt det underrättelsebaserade arbetet. För det arbetet var så här alltså att när jag ställ, på ställde en fråga till vederbörande där då, och, angående den här jävla underrättelsetjänsten de höll sig med. Alltså, så, så, Skruva om besvärat på så sa sa ja, någonting i stil med att det är trots allt väldigt lätt att överskatta ambitionsnivån. Alltså. Ja, och jag förstod väl ungefär vad, vad, vad hon siktar då. Mm. Och enligt regeringen har beslutet fattats efter samråd med Madame Svensson här, och, och, som blir generaldirektör i regeringskansliet. Och då kan man väl säga så här att har man inte träffat på korruptionen för så lär man ju göra det där. Och det kan man ju säga. Det är 5000 personer som är skäligen misstänkta för att vara, så att säga, ganska så filosofiskt materialistiskt orienterade. <laughs> Jaha, det är inga höga nej, moraliska ideal där. Nej, nej, det är inte det. Det är helt omöjligt att det är det. hade det inte kunnat se ut som det gör. Nej, det är väl konstigt alltså. Ja. Enligt, enligt eh, ja... Charlotte Svensson har gjort alltså fler. Nu behöver i alla fall en ny ledning på Tullverket då, som kan genomföra arbetet med nya perspektiv, säger Elisabeth Svantesson i ett pressmeddelande. Enligt regeringen har beslutet fattas sig samråd alltså. Och, och, ja, nu ska hon ansvara för en utredning om bakgrundskontroller för och Det kan nog vara på sin plats, alltså. För möjligen, om man ska komma, kunna komma till botten med den här korruptionen så måste man kanske göra det. Möjligen är hon faktiskt kvinna för det. Det kan ju vara så. Det kan man väl hoppas på i alla fall, tycker jag. Mm. Annars är hon ju bara en i gänget. Där. Men jag, jag tror inte att det är läge för det med avseende på att vi ändå har tagit på oss något sånt som den här proposition 74 med förvaltningsassistans. Man skulle ju kunna säga att det skulle se jävligt olyckligt ut om vi tog hit och bad om hjälp av den här förvaltningsassistansen och sen så visar det sig att det är så jävla korrumperat i leden där så det ställer till av problem eller kanske rent av skadar amerikanska militära intressen. Då kan man säga då blir det ju inte bara dålig stämning. Nej. Man får nästan utgå ifrån att man har planerat för att motverka sådana eventuella möjligheter. Tror ni inte det? Jag tror det i alla fall. Och det är ganska fast i min tro. Och, och Jättekonstigt alltså, för Charlotte Svensson har vid flera tillfällen under de senaste åren varit föremål för hård intern kritik. Alltså. Och det kan man väl tänka sig då att det här gänget då som... Eh, ja, ambition, med lättöverskattad ambitionsnivå kanske inte blev så där jävla förtjusta. Ett exempel är ett brev som sommaren 22 undertecknades av 23 gruppchefer i Region Syd, där ifrågasatte Svenssons ledarskap och myndighetens nya arbetssätt och utvecklingen beskrevs som en stor fara för Sverige och det kan man ju faktiskt förstå men det beror lite på hur man ser det här med Sverige och landet och vad som är farligt. Man kan väl säga så här om man är korrumperad och det kommer någon som försöker rätta upp det där så kan man ju säga att den gängse ordningen blir kraftigt ifrågasatt. Det är väl själva poängen med det här. Faktiskt, ja. Och nyligen meddelade Tullverket att man under förra året beslagtog över 11 ton narkotika. Mer än någonsin tidigare. Det i sig borde väl i alla fall vara en indikation på att någonting har hänt. Och, och Det kan ju möjligtvis vara en indikation på att ja man tidigare inte haft de riktigt rätta ambitionerna. Så kan man väl tänka sig. ja men det vet vi inte, alltså. Men det kanske är det man ska ta reda på. Mm. Och som sagt... Nyvikarierande generaltulldirektör blir Johan idag överdirektör för Tullverket, som i nuläget inte vill kommentera tillträdandet. Ja... En ny ordinarie generaldirektör kommer enligt pressmeddelandet att rekryteras i en öppen ansökningsprocess enligt gängse rutiner. Uh, TT har sö sökt Charlotte Svensson som enligt Tullverkets presstjänst avböjer att kommentera. På LinkedIn skriver hon att han tar av sig uniformen. Mm. Det har varit en ära att få leda den resa som Tullverket har gjort de senaste fem åren. Jag är stolt och så tacksam över alla medarbetares engagemang och fantastiska arbete för viktiga samhällsuppdrag som lett till så fina resultat. Jaha. Vem gör vad och varför i det här och hur kan det möjligen vara? Och, och, och där, hon, hon gick ju vidare sen till ja och ledarskapsutvecklare där istället. Då. Ja. Det är konstigt. konstigt. Ja, hon har flera namn. Det där, så det mm. Ja, speciellt. Det, ja, man ska inte kalla henne för Karina kan jag upplysa om. Så ingen kommer på idén. Så. Ja, men Hon tål skämt sådär, så där. Ja. Jaha, och eh, det här med pedofiler och, och, och Sverige och avledningsmanöver. Teresa Küchler. Mm. Jag vet inte. Hette ja. hon, hon, hon Kyrsler från början? när hon gifte sig Hon Var det mm. på Rawlinson? Ja, nästan så. I alla fall. Ja, lite senare men ja, Det var det. Senare. Mm. Ja, eller så var kanske avslöjandet av pedofilskandalen en del i en planering som egentligen syftade till att motverka Någonting annat ja. Någonting ja. Och någonting som till och med har finansierat Orbans studier. Så vad är det här egentligen? Alltså? För det är ju det som har finansierat Orbans studier. Mm. Men hur, hur, hur länge har Orban funnits i planeringen då? Mm. Ja... Sverige är en avledningsmanöver. Bakgrunden är känd vid det här laget. Orban har sedan krigsstarten för två år sedan varit protaganist, prot antagonisten i ett antal utpressningsspel. Samtidigt som han blockerar Sveriges inträde i Nato han och hans regeringsparti Fidesz också ett stödpaket till Ukraina inom EU. Det är där jag jag snackar om. Han kan skaffa sig ett momentum där alltså. Han förhåller även flera av EUs sanktionspaket mot Ryssland eftersom han vill ha eftergifter och han vill ha pengar, mycket pengar. Genom att blockera det ena än andra försökte han och pressa de andra EU-länderna att ge honom omkring 30 miljarder euro i EU-pengar som frusits inne på grund av kritik mot demokratiläget i Ungern. Hans utpräckningsförsök var framgångsrika till en början. Viktor Orbán fick undantag från en rad av sanktionerna för att kunna fortsätta importera gas från Ryssland och för att förmå honom att gå med på att låta Ukraina förhandla om EU-medlemskap fick även de 26 andra EU-länderna gå med på att ge Orbán en del av de frysta pengarna, 10 miljarder euro. Sen blev det stopp. De andra EU-länderna hotar inför ett toppmöte i januari att ödelägga Ungerns ekonomi, krascha den ungerska valutan och förmå investera att fly landet. Jättekonstigt, hur kan man göra det? Alltså? Mm. Krascha, ja... Och Orban fick lägga sig platt. Han fick inte en enda euro eller får inte mer. Ja, det hindrar honom inte för att på hemmaplan hävda att han har vunnit stora segrar på EU-toppmötet. Han krävde också inför sina hemmamediers tv-kameror på toppmötet att, ja, att statsminister Ulf Kristersson, moderat, skulle komma till Budapest och förhandla NATO-medlemskapet inför en ratificering av respekt för ungen. Om det är så angeläget för svenskarna att gå med så kommer de ju hit. Precis som de åkte till Turkiet sa till exempel finspolitiken eh, Matte Kozics om saken. Ulf Kristersson svarade att eh, det inte fanns något mer att förhandla och, om och ja, han kunde resa till Budapest först efter ratificeringen. Men planerna har ändrats. Kristersson åker nu till Budapest på fredagen. Dagordningen var varit Eh, vi ska inte förhandla om Natomedlemskapet, däremot ska vi diskutera många gemensamma angelägenheter inom försvar till exempel, sa Kristersson i ett uttalande till svenska medier i Bryssel denna, denna vecka. För Orbán är Kristerssons besök ett tillfälle att visa upp för sina väljare att han fortfarande kan ge order. Foton på varma handslag mellan Orbán och hans svenska gäst eh, kan också visa över EU världen att han förtjänar att komma in i värmen igen. Framförallt kan Orban med besöket försöka rikta strålkastarna bort från en jätteskandal kring honom, Fidesz och Ungerns förra president, som detonerar i början av februari och som fortsätter att växa. President Katalin Novak avgick nyligen efter avslöjandet att hon hade försökt ja, benåda, eller, förra året hade, hade benådat, en man som var fälld för <hör> sin inblandning i en pedofil pedofilhärva. Jag orkar inte ens tänka på hur det här kan man koppla till andra saker. Alltså. Men vi lämnar det där därhän så länge. Ja, den ungerska nyhetssajten 444 avslöjar att den benådade mannen hjälpt sin chef, föreståndare för statligt barnhem. Förstås. Men det skulle aldrig hända i Sverige. Ja, att gömma bevis om övergrepp på hemmet. Han ska bland annat också ha försökt tvinga flera barn att ta tillbaka sina vittnesmål om att chefen, förståndare förgriper sig på Bara... dem. Ja... Jag vet att det fanns ju såna här riktiga... Ja, på 90-talet fanns det såna här riktiga... Ja, vad ska man säga, gamla eh, postsovjetiska semesterorter, Lake Balaton och såna här grejer. Och där var det ju liksom... Där gick ju bordellen i samma liksom... Det var ju såna här stora cementkomplex alltihopa. Ja, det var ju liksom lite speciellt får man säga. Och Det, det kanske speglade lite grann av den människosyn som fanns i regionen tidigare och förmodligen finns kvar där än idag i en eller annan omfattning och utsträckning. Mm. Ja... I veckan publicerades flera, i flera medier videoklipp från 2002 där Viktor Orbán delar scen med den dömde pedofilen i härvan, alltså föreståndare som har knuten till Fidesz i lokalpolitiken. Det ska också lite oberoende men det varit Orbans egna familjeadvokat som försvarar pedofilen under rättegången om övergreppen på barnhemmet. Under de senaste åren har Ungerns regering kampanjat för sin barnhemsskyddsstrategi. En kampanj som av kritiker kallas för illa dolt utpekande av HBQT-personer som pedofiler. Ja, oh, det luktar. Det luktar. Mm. Ja... Att då som premiärminister har kampanjat för en senare dömd pedofil samtidigt som presidenten också benådat pedofilens medhjälpare i en skandal som Orban har svårt att vifta bort. Ett besök från en svensk premiärminister med handskakningar och utspel om vänskap och överenskommelser kan ge Orban en paus från körhållningen av honom i pedofilskandalens spår. Ja... Ja, jag vet inte. Ja. Ja, vi får väl se. Vi får väl se. Mm. Och läkare från de ukrainska väpnade styrkorna får använda droger på slagfältet numera. Ja. ja, vad ska man säga? mm. Man har gett tillstånd om att använda narkotika och psykotropa ämnen för att ge första hjälpen och därmed är det ju framme då. då så att säga. Finns inte olagligt. Ingen olaglighet, finns rättslig grund för det där. På plats. Ja. Oh. Och Texakanerna vill gå ur, säger man. Oh. Mm. Det här med federala rollen alltså. I termer av maktkoncentration. Vad säger konstitutionen? Ja... Och man har kommit fram till nu att en brittisk ubåt saboterade North Streams. Ja, jag vet inte. Nordic Times är ju inte någon sån här grej kanske. Nej, jag vet inte. Det får vi ta med lite nypa salt, gruva salt kanske till och med. Ja. Och, och Vladimir Putin svarade på ja, Joe Bidens fräcka uttalande om att han var en galen jävel alltså. Och, och, ja, han kallade det här, det här uttrycket för en, en tillräcklig reaktion. alltså, Det är en advokat reaktion på vad jag sa. Ja, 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 han kan inte säga tack, du är fantastisk du hjälpte mig mycket. Och vi förstår vad som händer där ur internpolitisk synvinkel och denna reaktion är absolut tillräcklig, mm. vilket betyder att jag hade rätt. Du frågar vad som är bäst för oss i Ryssland. Alltså jag kan upprepa att Biden är bäst för oss, Putin. Ja. ja, det kan man ju säga. Den ryska ambassaden däremot tycker att det var inte så bra sagt som att skicka ett skarpt protestmeddelande till utrikesdepartementet på grund av Bidens förolämpningar. Ja, Bidens oacceptabla retorik visar impotensen och bristen på sunt förnuft i USAs nuvarande politik gentemot Ryska federationen. Det är osannolikt att situationen med Bidens kränkande uttalanden riktade till Putin kommer att lösas genom enkla ursäkter, sa diplomaten. Ja, men det kanske är så. Och det kanske måste vara så nu. Mm. Det ska vi nog inte underskatta, faktiskt. alltså. Aha. Och, och, Tjeckoslovakien gör precis som Sverige skickar en enorm truppansamling neråt Jemen då. Och, och, ja. De skickar två stycken soldater och, och Sverige ska skicka fyra då. Ja, mm. faktiskt alltså. Mm. Ja. Och Man får väl hoppas att det är defensivt som man åker runt och målbelyser och, och, och så andra bomberna träffar och så där. Alltså. Ja. Och Ryssland kommer stödja utländska företag under statlig ledning alltså. Mm. Man ta, kommer ta upp frågan om vi vill rätt till statligt stöd till utländska företag som är placerade under ledning av Federal Agency for State Property Management. Ja, sa finansminister Anton Siluanov under ett möte som sammankallats av president Vladimir Putin. Ja, vad ska man säga? Det är ju ingen svensk direkt. Nej. Och jag förstår det helt rätt. Eftersom företagen leds av Ryska federationen. Ja. Faktum är då att staten leder och anställer chefer så det är rättvist att ta upp frågan. Naturligtvis kommer vi att fatta de nödvändiga besluten i den här delen så att sådana företag som drivs av Ryssland kan få stöd i nivå med ryska företag, säger Siluanov. Och ja, Och visst borde man få stöd, tycker Putin. Ja, ja vad ska man säga? Mm. Det är väl lite så. Och som sagt, Trump säger att han överväger i alla fall det här med kalsi gabbard och vi har ju sagt det där förr med delad biljett och vi håller väl öppet för det i alla fall. Det vore väl inte helt orimligt som vi ser i alla fall. Nej, det kan vi nog säga. Och det verkar precis som att USA har valt näst generalsekreterare och det är den här... den... ja... Holländske premiärministern Rutte. Mm, jag vet inte och Lantzsche-Kopman Bank skulle jag säga. Ja, men, ja. Som sagt, alldeles Wibe sina synpunkter på det där. Lägsta folkökningen i Sverige på över 20 år. Ja. Hur är det med de där egentligen? har man rätt ut alla de här 20 åren bakåt då? Ja. Hur många återflyttade det har varit i verkligheten och så där? Ja och främmande makt vill åt företagen i Sverige. Det är också konstigt alltså. Säger Säpo. Det finns ju många erfarna företagare på Säpo är alltså inte, var konstigt. Nej, det kanske är ungefär som på Must. Jättemånga erfarna företagare där. Men, eh, jaha. Och de som blir anställda på de här företagen ifrån försvaret och, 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 och sådär de får bestämma mycket. De har, de har liksom rätt så mycket erfarenhet. De har startat många bolag, eh, från noll då och, och sen upp till då ett typ 50-tal anställda eller sådär. Det har ju många gjort av de där. Alltså inte? Nej. det var ju konstigt. Ja, verkligen konstigt. Mm. Och, och Frågan är väl någonstans då hur dum man kan bli. alltså. Främmande makt vill åt företagen. Har, har de här företagen och, och, och en sänd sen då? Om vi tittar på företagen i en juridisk person, lyder under något som heter aktiebolagslagen, inte sällan i alla fall. Ja. Vem ska den ha lojalitet med? Det står väl det där i? Gör det inte det? Vad är syftet med ett aktiebolag? Generera vinst åt ägaren. Ja, Vad är det som är så svårt? Det står ingenting om Sverige. Det står ingenting om sådana saker. Varför skriver de så här? för? Är de dumma i huvudet? eller? Vad är problemet? Ja, det är konstigt. Kanske inte det ska ligga i enskilt kontrollerade vinstmaximerande bolag den här typen av verksamhet. Kan det vara så? Nej, jag är inte säker alltså. Jag vet ju fan inte det. Alltså. Nej... Nej, Dan Stenling. Ja, fan vet alltså. Mm. Ja, och det visar sig att de här nödsystemen i USA, på telefonerna där, inte fungerar i, i, i nödsituationer. Kanske inte det är så bra med som skriver någon som har lite inflytande på Twitter. Sådär. Ja. ja Det kan ju vara så, det vet man ju inte faktiskt. Mm. Verkligen konstigt. Mm. Ja, och, och det verkar precis som att... Uh, ja... Det går bra för Ryssland i det här uh, opinionsbildningskriget. Då, eller vad jag ska kalla det vad för mm. och, och Ryssland har nyligen relativt nyligen i alla fall börjat arbeta med motpropaganda och på vissa ställen vinner det och på vissa ställen förlorar det mot USA. Ryska federationen skulle kunna konkurrera med väst när det gäller medieeffektivitet. Alltså, I västvärlden utsätts media för mycket stark press från sina regeringar. mm Ja men det är väl ingen som tror på no att det är på något annat vis, ja utom en stor del av befolkningen som fortfarande... Ja men det är... Vi har ju liksom kommit en bra bit på väg. Den här typen av nyheter som vi, vi sitter och analyserar här, den har vi ju inte liksom sett i röken av. För ett halvår sedan så var det ju... Nej. Ja och när Ukraina får F16 stridsflygplan kommer man rätt i självförsvar inklusive Ja, insatser mot den ryska federationen, då, säger Stoltenberg, som då är som han är. Ja. Och, och som sagt. Och, och Olika allierade olika polis i den här frågan, men i allmänhet är detta rysk väpnad aggression. Det kan ju stämmas. I allmänhet är det här rysk väpnad aggression mot Ukraina. I ett, i ett grovt brott mot internationellt rätt. Men problemet är det här med, har Ukraina rättskapacitet överhuvudtaget då? I strikt juridisk mening. Kan ju börja där. Mm. Då ska det prövas. Och då blir det ju inte som de här domarna i New York då som... Det är inte liksom riktigt på den nivån det här. Nej. Det går ju inte. Där handlar handlar om att exponera den djupa staten och det är det som man så att säga håller på med i olika steg. Mm. Från början var det att den fanns så att säga, vad den bestod av. Ja. Nu är det mera vad den gör och har gjort. Ja. Och nu kommer det snart bli. Nu måste vi göra oss av med skiten. Mm. <laughs> ja, och Zelenskyj gav en intervju till Fox News två och en halv kilometer från fronten. Ja, jag vet inte vad man ska säga och den har väl av, solstolat... ja, jag kommer inte ihåg vad det var, var 3 pers eller något sånt där och lite sådär halvjönsigt skulle man väl kunna säga. Ja, och ränderna går inte ur helt enkelt. Idag öppnar en påkostad utställning om i Ukraina på Armémuseum i Stockholm. Och ja, Smygpremiären lockade till sig kungen, ÖB och flera ministrar men allt sker mot en kaotisk bakgrund. Det är ingenting ovanligt när det gäller försvarshistoriska museer, kan jag säga sådär och redan på Ja, 1990-talet så var den här cirkusen ta fan i full gång. Alltså, Ja, man kan säga så här, det där har inte... Det där, när det gäller man museer så är, har det aldrig varit någon bastion för det naturliga ledarskapets framväxt. Så skulle man kunna säga. Det skulle man verkligen kunna säga. Mm. Sen har det för all funnits en del liksom, så här, trevliga människor. Stöllan Bojerud var där också en god stund och, och ja, han Leffe Törnqvist var där också även om han var kanske lite väl trind för att vara militär sådär. Va? Men, men, men ja, heraldiker annars. Så, så. Men eh, det fanns en hel del eh, ad, andra typer som inte alltid var lika briljanta om man säger som så. Nej, helt enkelt eh, Ja, i, i, och det här var ju problem då för försvaret som då försökt, måste försöka rationalisera det här på något vis. För sådär kunde man inte ha det. Va? För Det var alltså allt från mordförsök där man försökte köra ihjäl varandra då, utanför ja, och i, i Karlskrona till ja, Gud vet fan vad. Alltså det, det var något helt otroligt alltså. Mm. Och nu visar det sig då här att eh, den här kaotiska bakgrunden innebär att högsta chefen, överintendent Helén Rånlund, anklagar anställda för att vara ryska infiltratörer, samtidigt flödar pengar in från vapenindustrin och försvarsmakten. Inget nytt, alltså. Jag menar, ränderna går inte ur. Det här är en shit show där alla som ställer frågor hamnar på Rysslands sida. Vi har drabbats av en totalförsvarspsykos, vittnar en källa. Och Jag kan intyga att det här kan inte det här är inte nytt. Alltså. Det har jag hört tydligt från närstående som har varit satta att reda ut det här skiten. Alltså. Det var ju skrattretande när man hörde de där jävla historierna. Så. Det var någonting att reda i det. ja Det är helt otroligt alltså. Men, men det är så vi har alltså. Och eh, ja, som sagt Charlotte Svensson går där och vi får väl hoppas att det är mer vad det ser ut att vara i alla fall. Va? Mm. Myndigheter får ju nya verktyg och muskler att bekämpa brottsligheten. Nu är ju så att säga den organisatoriska strukturen behandlad då, inuti. Och det är en bra förutsättning att börja med den då, för man... Ja, i, i alla fall då man har haft en rätt så stor institutionaliserad korruption innan. Det kan vara en klar organisatorisk fördel i det då. Och, ja... Hon har ju som sagt stärkt det underrättelsebaserade arbetet och det var ju som sagt de som var lättöverskattade till sin ambitionsnivå tidigare och det kan man ju förstå då. Mm. Och som sagt nu ska hon få ansvar för en utredning. Ja. Mm. Undrar om det är personer man kommer kolla då kanske? I den mån man nu upptäcker att det har förelegat sådana här grejer. Och återigen det här med de här som har förfalskade CVn. Men vilka är det som har gjort det där? Då? Det är uppenbarligen Regeringskansliet. Ja, precis. Mm. Och lika jävla uppenbarligen är att de här är nog de vassaste knivarna i lådorna som inte har gått och lallat där och sen upptäckt att alla fuskar och sen börjar fuska själva därför att alla andra gör det. När de har upptäckt att det är är fel på. Och sen har de haft lite inflytande via politiken. Och, och tillräckligt med inflytande för att de skulle kunna börja utgöra en fara. De måste köpas in på en gång. Helt enkelt. Och det är klart att de tackar säger ju inte nej då. är med. Ja, det gör de ju inte. Vad ska de gå och lalla där ett par år till för? När de vet att det är ju skit, det är fusk och det är röta. Och, är, och så får de staten i ryggen. Ja, smäller det här så smäller ju staten. Så Spelar roll liksom. Så resonerar de i sin filosofiska materialism. Mm. Ja... Mm, det handlar ju om att freda centrala samhällsfunktioner mot bland annat infiltration. Med Charlotte Svenssons bakgrund och kompetens är hon mycket väl lämpad för uppgiften. Ja, det kan man ju tänka sig. Är inte det speciellt? Ja. Infiltration, ja. ja. Men det är väl inte bara bara...Oxtrot eh, och Rava? Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte. Urban Andersson säger att det måste finnas en stark oro bland de som sitter på höga poster. Det ser ut att plockas bort undan för undan och ingen vet vem som står på tur nästa gång. Nej, det har fullkomligt rätt Jag tror inte de talar om det. Alltså det Jag tror det är... Ja, det här är gjort efter skolboken nu den här rensningen. Några kanske går frivilligt men några måste nog stanna kvar för att kunna slänga ut sina korruptionskompisar eller fånga upp ytterligare fulingar underifrån. Vad vet jag? Ja, det vet vi ju inte Urban. Det, vi får ju bara sitta och gissa alltså. Viss erfarenhet och, och, och så det känner jag till i, i de här grejerna. Men, men vi kan ju inte veta just nu alltså i kommunerna. Vi kan tro det. Mm. Vi kan säga att det är... Ja... In till sannolikhet gränsande visshet, eller jag mm. Jag vet inte. Eller tvärtom kanske man kan säga. Mm. Ja... ja. Den rika eliten håller på att förstöra hela Sverige. Jag vet inte. Ja. Han är ju lite sådär, där. Eller alla på Aftonbladet, liksom. men som sagt, det, de har olika roller att spela i det här just nu. Mm. Ja, kära vänner, och jag la upp en delning där på ja, vad som skulle kunna vara ett litet Och Det är ju den här ubåten som skjuter iväg en tridentrobot. Och den går som en tvättmaskin. Ryssarna skojar om det där faktiskt. Runt om, det ser ut som att det blir rätt kul också. Ja. De, de skrev så här. Det här är vad som händer när tvättmaskins, tvättmaskinschip installeras i in Två, 2. Alltså. Som ett resultat nästan dog den brittiska försvarsministern. Nästan ja. Amatörer. Innan ni tar bort chippet måste maskinerna göras rent noggrant. Ja. Mm. Ja, jag vet inte. Men det är ju speciellt naturligtvis. Swedbank riskerar böter på 110 miljarder i USA. Ja, Det kan nog bli lite överraskande. Den stora frågan för Swedbank är om, den amerikanska, om amerikanska myndigheter bestämmer sig för att förbjuda Swedbank att handla i dollar. Det skulle vara ett hårt slag och hota bankens existens. Då är det bara för statligen, Man får man en gratis. Ja, vad Ingen kan klaga. Inte är får konstigt? Eh, de här människorna som äger aktierna i banken och dem vända sig till den amerikanska staten. Mm. Det är ju liksom inte... En, jag kan ju inte klandra någon svensk regering för att det blir så. Det går ju inte. Och, och det är ett smart drag då, hävdar man här i, i den här tidningen, i dag, eller Svenska Dagbladet, att det är en smart drag att sätta in tidigare statsminister Göran Persson som ordförande för Swedbank. Det smäller högt i USA alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Ja. Och det kan ju bli massor med pengar. Om de skulle få 100 miljarder, hur går det då? då. Ja, och han, Jens Henriksson, han är populär. Bland folk. Ja. Det är swedbank aktieägare som skulle kunna gnäla lite. Men de får ju prata med den amerikanska militären då och, och det kan ju bli en förvaltningsfråga här i Sverige rent utav. Mm. Och jag vet inte fan om det är så liksom... Nej, jag vet inte. Och, och det här har ju hållit på liksom ett bra stund alltså med svenska bolag och böter och såna grejer. Mm. Ja, det är locket på när man begär en kommentar från vd ordförande. Oh. Det pågår tre parallella utredningar rörande Swedbanks Hur gick det för SCB Vet man ja? De är klara med SEC helt och hållet. Oh. Ja, den här kom ju upp i alla fall och, det var ju, och så var det Bill Browder som anmälde det här också. Just det, var han Magnitsky där ja, Som gjorde att eh, amerikanerna kunde frysa ryska oligarker som hade stulit från Ryssland. Mm Ja, fan, fan vad konstigt det blir det här alltså. Men det här är inte planerat, det är inte samordnat och koordinerat. Nej, nej. det är det inte. Det, det, det är det som är skönt alltså. Så här alltså. Ja. Ja, man, de flesta bankanalytiker räknar med att Swedbank får böter på cirka 10 miljarder. Med, de jämför med Danske Bank som fick betala 20 miljarder. Alltså. Ja, Danske Bank hade fler transaktioner. Ja, precis ja. Mm. Ja... Jag undrar om Bonnesen har gjort? Ja. Mm. Hon är ju Ja. Mm. <laughs> ja. ja. Eh, Swedbank kan lyckas bryta mot såväl den amerikanska korruptionslagstiftningen, penningtvättslagstiftningen som sanktionslagstiftningen. Och det är en giftig kombination i USA. Ja, så om det leder till 20, 10, 20, 30 eller någonting vad det leder till det vet man inte. Nej, Nej, det vet man inte. Faktiskt. Mm. Ja, det smäller högt i USA med Göran Persson förstås. Alltså. Ja. Ja konstigt alltså. Man är säkra på... Att det är systemhotande den där också förstås. Mm. Vill man alltså. Jag menar bara man man så alltså, skulle man kunna. Det är inte omöjligt alltså. Äh, det är klart. Ja. Mm. Ja. Det är konstigt alltså. Mm. Rötan i djup i Ukraina. Sverige ska bli ett föregångsland för Ukraina. Där chefen för, eller Generaldirektören på Tullverket en gång sa jag får lön Jag var på jobbet. Mm. Men ska jag göra något ska jag ha betalt. Jag vet inte. <hör> Jag vet inte, alltså. Och så kom någon, en hund. Alltså. Inte vilken jävla hund som helst. En, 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 en räv. Nej, men en chefer, I alla fall. Den bitglade chefen Commander, alltså. alltså ja, Commander. Det är en alltså Commander in chief, kanske. Jag vet inte och han kanske bara gör sitt jobb, det vet man ju inte. Han kanske till och med att varit på Hott Statens hundskola. Ja. Den bitlade chefen kommander har i två års tid så såväl livvakter som annan personal i Vita huset. Han bits! Ja, I oktober förra året portades han från Vita hus efter att ha attackerat flera anställda i presidentbostaden. Då medgav Secret Service att elva av deras agenter blev bitna av hunden. Bettet som fick bägaren att rinna över satte dock Commander han är i armen på Dale Hane är i Vita huset. Det skedde under lek utomhus men bättre gick inte genom huden. Problemet var bara att en förbipasserande turist tog en bild av den animerade leken. Bilden publicerades på nätet och ska inte ha talat till kommanders fördel. Strax efter det blev en agent så svårt biten i underarmen att han behövde sys. Efter det fick kommander flytta ut. Är inte det är konstigt? Det där alltså Jag vet ju om man har bevakningshundar och vakthundar och sådär, olika kategoriseringar när det gäller staten och, alltså i alla fall så, så kan man säga så det är föra liksom förarvekhet och sådana här begrepp som figurerar i de här sammanhangen. Normalt sett så har man ju dubbla koppel och hundkorg på hundarna när den ska transporteras någonstans. Alltså. Men det tar man ju inte chans på, så jag finns inte anledningen riktigt till att... Är, är Commander någon sån här hemuppfostrad hund? då? Eller är, är han liksom en utbildad hund på något vis? Alltså? Ja. Ja, man vet ju inte. kanske är Joe Biden som har utbildat honom? Mm. Det verkar jättevanskligt alltså, att han får ligga sådär. Och, och, man tycker inte det är någon risk att han spårar ur. då, jag vet inte. Och, och, Commander kom till Vita huset som valp i december 21. Alltså. Oh. Jag förstår inte hur gammal han var när han kom. Men, oh. Strax efter... Oh, ja, jag vet inte. Oh. Och det, strax efter det blev en agent så svårt biten i underarmen att han behövde sys. Alltså, det verkar ju lite märkligt ändå. alltså, ja. Oh. Nu framkommer att det har skett dubbelt med en dubbelt så många bitincidenter, 24 stycken, har noterats mellan oktober 22 och juli 23. Livvakterna har blivit bita i handleder, underarmar, armbågar, eh, en i midjan och i bröstet, en i axeln. Hur många av övriga anställda som råkat ut för kommander är inte känt. Alltså. Enligt dokument som BBC tagit del av vana Secret Service för att hundens framfart eh, flera månader innan han slutligen fick flytta ut. En agent uppmanade då sina kollegor att vara kreativa för att säkerställa den personliga säkerheten. Den senaste tidens hundbett har utmanat oss att anpassa vår Operativa taktik när kommander är närvarande. Vänligen ge honom mycket utrymme, jag. Det går ju att tolka på flera sätt. Det är jättekonstigt. Chefen kom till Vita huset som valp i december 21. Alltså. Han var en gåva till presidenten från hans bror James. Mm. var kommander tagit vägen eller om hans flytt är permanent har inte kommunicerats. Elisabeth Alexander, presidentens kommunikationsdirektör, har dock sagt att presidentparet är tacksam man för tålamodet och stödet från US Secret Service och alla inblandade. Ja de där underrättelsekänslorna, om ni kollar på den där White house asfolan på Netflix. Ska ni göra det? Det verkar precis som allt från i kommentatorsaktig, listiga vicepresidenter och infiltrerade, ta, infiltrerade talmän och det verkar vara riktigt soppa där och en och annan sån där agent verkar ju vara insyltad också. Det är olika samma. Konstigt. Ja, verkligen konstigt alltså. Mm. Och Kapitoliumpolisen verkar ju också vara så konstig. Ja. James Woods är han är ju jätteaktiv politiskt också. Det är också konstigt. Ja. Verkligen konstigt. Ja, och, och den norska statsministerns hemliga säkerhetsplan hittades på gata i Rörås. Nej, i Trondheim var det ja. Mm. Ja, operation statsministern. Mm. Rörås flygplatsen antar jag mm. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är lite sådär. Speciellt i det och det verkar som att skuggbanksystemet hänger lite löst så där. Inte så konstigt kanske. Nej, det är inte det. Ja. Faktiskt. Mm. Ja, ja. Och... Det verkar som att ryska maffian har försökt sälja eh, nukleärt eller kärnkraftsmaterial till Iran. Konstigt. Kan det ha med militärdödslade kan det ha med ABB att göra såna sådana grejer? Jag vet inte. Ja, centrifuger och sådana här grejer vet jag bestämt någon som har haft problem att ta in pallarna med pengar som krävs för mutorna. Mm. vet jag definitivt. Jag vet att ABB finns på på inblandade i nu. Ja. Eller sedermera Siemens finns på, jag ska jag kanske säga. Ja, ja. Speciellt, speciellt, speciellt alltså. Och... Mm. Ja... Det där kanske vi inte behöver heller ta så mycket om, alltså. Mm. Ja, vad säger vi egentligen? Sverige är ett attraktivt mål. Mm. När det gäller de här företagen. Jag vet inte. Jag tycker det är pinsamt att de är så jävla ute och cyklar. Alltså. Jag tycker det. Det kan inte hjälpa. Men det är som det, det är. Det. Och ni är helt fantastiska. Och jag är jätteglad för att vi får göra det här tillsammans med er. Och, ja. Ni märker själva, det är bra takt på utvecklingen. Det är fantastiskt. Det är helg. Det har varit fredagsmys. Och jag får tillönska er alla en fantastiskt trevlig helg. Sådär. Ja. Himlen öppnar sig, ljuset kommer. Mm. Det är fantastiskt. Och eh, vi hörs senast på måndag. Och vi får hoppas att Conny kanske piggar på sig någon gång så han kan vara med. Ja, faktiskt. Mm. Ja, otroligt. Nästa vecka kommer det att bli speciellt. Var så säker. Och Jag ska försöka övertala Alexander att sitta med mig en stund också. Och något kan vi prata lite om hur en 16-åring ser på utvecklingen. Inte bara hur man ser på lyftning, lyfta vikter eller hålla på med ljud. Vi kan prata lite om sånt där. Han är, han är med i matchen så det kommer ni skratta åt. Alltså, han har sina synvinklar på saker och ting. Med det så får jag önska er den här fantastiska helgen och så syns vi senast på måndag. Trevlig helg!